God morgon. Idag är det fredag och klockan är precis 9, för att min inspelning här avbröts för att min klocka ringde att det är 9. Och David vaknade precis. Jag tänkte att jag skulle vlogga denna fina fredag. För att det är väldigt fint väder kan vi börja med. Och för att liksom... Hur ser jag ut? Är jag trasslig? Ja, rätt så trasslig. Jag har haft så mycket roligare att vlogga än göra spelvideos nu den senaste tiden. Och även om liksom, mitt liv inte är så intressant, för att så är mitt liv inte så jätteintressant. Så som sagt har jag haft roligare, och som sagt, ni kanske inte tycker att det är super mycket mer roligare, men bara häng med på min fredag, okej? Eagle kameleont guld, va? 9-0-1. Kolla här. Så det är fint väder. Det här liksom, David han går alltid upp vid 9 om det inte är något speciellt som händer liksom så. Och jag går upp klockan 5 när Jesper jobbar. Och ibland liksom innan Jesper börjar jobba så gick jag upp klockan 5 för skojs skull. Vem fan gör det? Alltså jag har varit uppe några timmar och bara suttit och spelat, och det är liksom det jag brukar göra på morgonen. Jag brukar bara sitta och spela liksom, för att då blir det mer Kim time, me time. Och sen så börjar jag jobba liksom, eller sådana saker. Och nu som sagt klockan 9, David vaknar, dags att gå ut med Doris när som helst. Så jag tänkte att varför inte börja dagen med liksom, jag tror jag vill sminka mig idag. Sminka sig lite, gå till David, kanske få filma lite där, säga hej till Doris, kanske dricka en kaffe, jag vet inte. Och sen så får ni följa med när vi ska gå ut med Doris. Sminkat mig, dags att stänga av tvn. Tack. Dags att gå till Davan, och jag tog med att det ligger digestivekex här i, bara för att liksom. Så. Och det är ju trevligt liksom, han ska äta frukost, men det här är liksom så här, det blir min andra frukost. Sen ska jag med den här också, man vet aldrig. Det finns ju så här digestivekex utan tillsatt socker eller något så här, mycket mindre socker. Tyvärr är det inte de jag har, men liksom så här, Davan kan alltid äta en eller två saker här i livet med lite socker i liksom, han dör inte, det är inte det. Utan treat yourself sometimes. Flyger iväg till handen. Jag älskar dig. Älskar dig. Ser du vart det var? Jag älskar dig. Jag älskar dig. Mina mackor. Äta mat, Doris. Äta mat. Det kommer här. Mm. Här Doris. Titta. Okej. Okay. Varsågod Doris. Måste börja filma nu fall man missar rapen också. Det vill man ju inte. Jag älskar dig. Du fick den belys. Ja. Rapen. Så viktig. Doris rap AB. Titta vad fina vi är ändå. Oj vad snett, jag älskar den här snett. Jag hade en jävla dålig dag igår. Vad hände då? Jag var väldigt ledsen igår också. Jag sa ju det, jag lånade Doris ändå. Ja. Och så satt hon och fes i mitt knä och gjorde allting bättre. Ja, vi snackade väl, gjorde du inte det? Snackade inte briskord igår? Jo, vi spelade in då, ja. Det gick ju bajs skit. Men din video blev ju bra. Själva inspelningen blev skitbajs. Verkligen. Någonsin. Jag hade släppt någonting idag med. Titta här. Eller vem? Ja, titta där. Mm. Det är motljusigt. Det skiter jag i. Ja, för det är ändå en bebbe. Mm. För livet är liksom i motljus ibland. Livet är ett motljus. Ja, ibland är det där. När jag vloggar, då skiter jag liksom lite i. Så nu, kameran är så jävla snedsynt, sant? Men det skiter jag i. Ja, men folk vill bara se bebben, så det är bra. Nej, för min förra video fick ju jättedåliga visningar. Varför fick den där för? Varför tittar ni inte på den där? Nej, men du blir Doris ledsen. Nej, hon ska dela lite smulor. Mm. Det är grejen, det handlar ju om Doris. Den hette ju Doris som fika liksom. Mm. Älskar jag.
Jättebra klubbnagel. Ja, men det var ingen som ville, nej, se det. Eller ingen, nu överdriver jag ju. Jag säger liksom, jag skulle kunna filma Doris i 24 timmar. Och liksom, ja. Jag blir så satisfied av att se henne, för jag älskar henne så mycket. Det är som jag säger, jag ska sätta upp en GoPro på huvudet och filma när jag klappar henne. Titta, klappa. Älskar jag. Är du inte nyfiken? Vadå? Jesper gjorde coronatest häromdagen. Mhm. Men han var ju negativ. Ja, jag har ju inte sagt om han var negativ eller inte. Nej, men han är negativ. Ja. Men jag har ju inte sagt någonting. Nej. Liksom så. Nej, jag visste att han skulle vara negativ. Alltså, du skulle ju få hört från mig annars direkt. Mm. David, testa dig David! Smör eller... Smör är ju godast. Färskost, ja. Färskost är också jävligt. Nej, hon sitter så här och rycker och vill så gärna ha. En jättenära den där. Ja, apa säger jag bara. Ja, just det. You shut up. That's why your shoes raggedy. But dead. Dead as hell. What kind of shoes? Alltså Doris. Du hör. Titta. Kom här. Vi ska testa och se. Testa och se. Oh. Det är 16 minus ute Doris. Ska vi testa att ha tröja på oss då? Så. Nej, okej. Okay. Doris, kom hit. Den är lite stor för dig, men det är ändå en tröja. Som ska gå 40 varv runt mig innan hon är klar. Doris, kan inte Doris tröja på en dag? Vilken fin hund du har. Fy fan, hon kommer inte få på sig. Men inte med den inställningen. Kan vi ta den andra? Ja, där ja. Så den här liksom, den här är ju adjustable också. Ja, det är sant, det är bättre. Titta Doris. Du bara accepterar, du är så duktig älskling. Så den här är ju den snyggaste hon har alltså. Ja, hon är så här rar och bara raggar upp alla killar och ser. Det är lite tight så här, men då springer du inte bort i alla fall, det kan jag säga. Hon ska ha den om hon träffar Douglas. Ja, och sen är lite så här sexy. Ja. Mm. Douglas, det är Doris kille. Mm, så är det. Vet internet om det, David? Ja, men nej, jag tror inte jag berättat om Douglas. Nej, vad en dålig stil alltså. Duktig fin. Den är så lång, så lång fin tröja. Då klipper jag så här och sen så kommer jag hit och syr någon gång så att liksom... Ja, så det inte ser så dumt ut. Nej, mer så att det inte förstörs. Luckras upp till Doris här. Åh, titta, så blir det en halsduk till det här sen. Titta Doris. Så när det inte är 16 minus och har den halsduk. Nej men precis, då kommer jag och så syr det här för att det här är liksom som en lukrasen. Nej. Babushka. Babushka. Vi har det här så. Your husband was taken to the gulag. Doris, det jag tänkte vi skulle göra. Alltså det känns kanske som att det blir Doris plågeri, men det är inte det. För Doris, hon har jättemycket problem med sina tassar. Alltså hon får så ont liksom och det blir så kallt. Hon får, ja, igår fick hon ont. Ja, gud, igår fick hon. Men annars så studsar hon mest, för jag tror att hon tycker det är obehagligt. Jag testar i alla fall att ha på henne skor och sådär. Det här är strumpor. Men jag tänkte vi skulle testa. Mm. Nej, jag vill inte. Där visste hon vad det var. Det tyckte hon inte om. Vi vill bara för ditt eget bästa, älskling. Då ska hon ha båda. Nej, alltså jag älskar den här hunden så mycket. Det är liksom så att hon hatar det här. Men hon låter dig göra det för hon älskar dig. Hon liksom, hon litar på dig och sådana saker. Ska du få godis nu? Ja. Kom, nu går vi på godis. Nej, men jag måste sluta. Alltså, du är det gulligaste i hela världen. Du är så duktig, Doris. Ja, och ja, jätteduktig tjej. Du är så duktig. Ja.
Varför tuggar du på dina ballongskor? Nej, loss, tack. Inte hål eller så. Hon bara, nej. Du berättade om någon hund som höll på att tugga på en napp, var det inte det? Va, har jag berättat? Nej, mammas gamla rottweiler, Tossa. Ja. Hon sög på tummen. Så mamma kunde ge henne tummen så här. Jag har tydligen sagt att det var en napp som gick kring med en napp i munnen. Alltså, vad rolig hon är. Aj, loss. Jag sympatiserade med henne. Så jag tänkte liksom så här, jag tar på henne en ballongsko där. Hon var ju jätteduktig. Och så tänkte jag sympatiserar här. Och tar på mig en jag också. Där hörde jag. Mm. Nu kommer det tacos snart. Mhm. Beställ hem mat. Bästa davan, ja. Äta lunch med alltså. Bästa. Nej, men jag tycker det är så kul så jag ger henne den här hela tiden. Så kul att tugga på den. Tjena! Jag måste bara säga... Apple, ni har gjort ett jättebra jobb. För jag vet att Apple men, kollar på den här. Nej, videon. Alltså kan du lägga av? Apple Pay. Trocadero tittar inte på mina videos. Fy Apple fan. Tittar inte på mina videos. Jo. Alltså det är fredag idag. Oh. Vi bara, ja men inte igen. Så vi bara, vi beställer hem lunch. Det är vi värda, så är det med det. Men vi är jätteduktiga du och jag på att inte göra det. Ja, säga. Det är vi. Jag har ju inte råd, så det är ju min största grej. Men liksom så här. Ja, jag har ju gått ner jättemycket och beställt, alltså inte gått ner. Jag har slutat beställa hem mycket mat. Mm. Precis. Men nu vi bara treat yourself. Before you wreck yourself. Ja, treat yourself. Before you wreck yourself. Så där filmar jag. Ja. För att du ser för eat meat. Äta tacos med Davan. Det här är din, för det var tre stycken här i. Ja, nice, tack. Nej, det är lufsen. Corona edition. Ja, kom, man kan åka med kameran. Wow, så jävla proffsigt. Oj, jävlar. Sorry mate. Det ser ut som att vi inte har någon social distancing just nu. Det ser ut som att vi sitter jättenära varandra. Men du är liksom en arm ifrån mig. Mm. Det är så här, vinkeln måste det vara. Jag ska hämta papper. Ja, det är här. Mm. Det var jag som hade snott allt. Vad gör du? Jag försökte dela på chipsen. You're not fellow, but you steam a good ham. Mm-hmm, det gör jag. Doris. Jag älskar dig. Denna middag är sponsrad av Davan. Tack Davan. En middag, lunch. För att jag får äta lunch. Vad gör du? Ja, men jag delar ju på chipsen. Ni ser ju själva här. Här är chips. Och sen bara, jag ska dela på det för annars får inte plats i den här lilla. Nej, jag förstår. Det går liksom inte så men bra. Men ser lite Hans ut när du gör det. Ja. Nu är den halv. Mm. Titta, det är så stor skillnad. Perfekt. Titta, perfekt. Hail, yeah brother. Nu har jag egentligen kommit hem från Davan och vi har haft massa skoj. Jag har inte filmat speciellt jättemycket, har jag inte velat spelat och jag massa. Han bjöd som sagt på tacos och jag blev jättemätt. Ser så här jättepreggy ut när man gör så här. Speciellt för nu har jag så här termobyxor på mig också. Och så blir man lite extra stor kanske. Som lite extra preggy ut. Så jävla snygg. Nej, okej. Okay. Så nu så ska jag städa för att Jesper städade igår och jag hjälpte inte till då, för jag hade annat för mig tydligen. Så jag tänkte att jag ska städa resten. Men det såg liksom... När Jesper har varit arbetslös så är det liksom... Då är han som har städat och jag som har jobbat. Och nu är det båda som jobbar. Så de städar ju båda. Eller alltså jag, och jag har också städat. Men alltså, han har varit den som städat som mest. Och jag är så tacksam.